Shalom shalom بلوسات بيتساب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከይትርሱዕ ዘዓመት ዝናይ ብሉጽነት ዓመትኩም እዩ Glöm inte det här året är ett år av excellens. ኢየሱስ ጎይታ እዩ Och Jesus är Herren. ሎማዓንቲ ንካፈሎ ቃል ነዚ መዓልቲ ዝኾን ድማ ናይ እምነት ኣዒንቲ ዝብል እዩ Och dagens ord som vi ska ta del av det är trons ögon. ናይ እምነት ኣዒንቲ ኣለዋ Det finns trons ögon. እዘን ናይ እምነት ኣዒንቲ ነቲ ናይ እግዚአብሔር ኣጀንዳን ህይወትና ክንነብሮ ዝሕግዛና Och det är dessa ögon som gör att vi kan leva det plan som Gud har lagt för våra liv. እዘን ናይ እምነት ኣዒንቲ ነቲ እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ዝመደቦ ነገር ክንውድኦ ክንፍጽሞ ዝገብራና Och det är dessa trons ögon som gör att vi kan fullborda det Gud har kallat oss i våra liv. ክሳብ ክንደይ ናይ እምነት ኣዒንትኩም ትጥቀምሉ Till vilken nivå använder ni era trons ögon? ኣበይ ክትበጽሑ ኢኹም ዝውስኖ ናይ ስጋ ዓይንኹም ኣይኮነን Vart ni kommer hamna i livet, det är inte er fysiska ögon som beslutar. ናይ ስጋ ዓይንኹም ንስጋኹም ይበርሖ Er fysiska ögon leder er fysiska kropp. ናይ እምነት ዓይንትኹም ግን ንህይወትኩም ይስመርሖ Men er trons ögon leder era liv. ስለዚ ህይወትና ናበይ ኣቅጣጫ ክኸይድ ዝውስኖ በዚ ደጋዊ ዓይንትና ዘይኮነስ በቲ ናይ እምነት ዓይንትና እዩ Så vårt liv ska ledas och vart den är på väg till, det är inte vårt fysiska ögon som leder utan vårt trons ögon. መጽሐፍ ቅዱስ ዕብራውያን ምዕራፍ 11 ጥቕሲ 1 ከምዚ ይብል I Hebreerbrevet kapitel 11 vers 1 står det så här. እምነት ግና ነቲ ተስፋ ዝግበሮ ነገር ርግጽ ምግባር ናይቲ ዘይርአ ነገር ምርዳእ እያ Det står tron är en övertygelse om det man hoppas, en vishet om ting som man inte ser. ሪኹም መጻኢኹም ጌና ኣብ ዝደጋዊ ህይወትኩም ኣይትርእይዎን ዘለኹም Er framtid, ni ser inte det i det fysiska redan nu. ጽባሕኩም ጌና ኣብ ዝርአ ህይወትኩም ኣይትርእይዋን ዘለኹም Ni ser inte morgondagen i det fysiska nu. ስለዚ ኣብ ቅድሚኹም ዘለዉ መዓልታት በዚ ስጋዊ ዓይንትኹም ክትርእይዎ ይትኽእሉን ኢኹም Så de dagarna som ligger framför dig, du kan inte se dem med din fysiska ögon. ነቲ ዘይርአ ነገር ድማ እዚ ዝርአ ዓይንትና ክርድኦ ይክእልን እዩ Och det som är osynligt för vår fysiska ögon, det kan vi inte se det. ዓይንትና ንሎሚ ዝተገልጸ ነገር ጥራሕ እዩ ዝርኢ Och våra ögon kan endast se det som är öppet för idag. እምነት ግና ነቲ ቀፂሉ ክግለጽ ዘለዎ ሕጂ ዘይተረኣየ ነገር ግን ዘሎ ኣብ መንፈሳዊ ነገር ንዕኡ ክርእን ክርዳእን ይኽእል እዩ Men trons ögon har förmågan att kunna se det som är osynliga, det som händer, det som kommer framöver. ስለዚ እግዚአብሔር ኣምላኽ ነቲ ስጋዊ ዓይንትና ዘይኮነ ዘርእዮ ነቲ ናይ እምነት ዓይንትና እዩ ዘርእዮ Så Herren Gud öppnar inte och visar oss inte i vår fysiska ögon utan vår trons ögon, det är där han talar och visar upp. ስለዚ ሎሚ እንታይ ትርኢ ኣለኹም ብእምነት እንታይ ትርድኡ ኣለኹም ብእምነት Så vad är det ni ser idag med eran trons ögon? Vad är det ni har förstått i eran trons ögon? እንተ ደኣ ናይ እምነት ዓይንትና ኣክቲቭ ተደኣ ደይኮይነን በዚ ዝርአ ነገር ህይወትና ብምሉኡ ጭንቀት ክኸውን እዩ Och om inte våra trons ögon är öppna och vi inte ser med dem, så kommer det här livets omständigheter mosa oss och göra det svårt för oss. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ንሕና ብእምነት እምበር ብምርኣይ ንመላለስን ኢና ኢሉ Guds ord säger vi vandrar inte med det synliga utan med trons ögon. ትመላለሱ ሲ በቲ ተኣምንዎ ናይ እምነት ዓይንትኹም እዩ Så hur vi vandrar i det här livet, det är med våra det här inre ögon. እቲ ዝርአ ንጊዜ እቲ ዘይርአ ግን ንሱ ዘለኣለማዊ እዩ Det synliga är tillfälligt, men det osynliga är för evigt. ስለዚ ነቲ ዘይርአ ናይ ምርኣይ ዓቕምና ኣብቲ ናይ እምነት ዓይንትና ኢና ንዕብዮ Så att kunna se det som är oändliga, det eviga, behöver vi se det med vår trons ögon. ናይ እምነት ዓይንቲ ካብ ናይ ሎሚ ጭንቀት ከውፀና ይኽእል እዩ Vårt trons ögon kan ta ut oss från vår depression och ångest vi lever i, det fysiska. ናይ እምነት ዓይንቲ ካብ ዝሓላፊ ዝኾነ ነገር ከሳግረና ይኽእል እዩ Vårt trons ögon kan ta oss till nästa steg från det vi befinner oss. ኣብ ኢያሱ ምዕራፍ 6 1-2 ደሎ ረእይዎ Om vi kollar i Joshua kapitel 6, vers 1 till vers 2. ያሪኮ ድማ ብምኽንያት ደቂ እስራኤል ተዓጽያን ተሸጊራን ነበረት ዝወፅእ ኮነ ዝኣቱ ኮነ ኣይነበረን እግዚአብሔር ድማ ንኢያሱ በሎ ረአ ያሪኮ ንጉሳን እቶም ሓያላት ጀጋኖኣን ኣብ ኢድካ ሂበካ ኣለኹ Och det står så här: Jeriko var stängt och tillbommat för Israels barn och ingen gick ut eller in. Och Herren sade till Joshua: se, jag har gett Jeriko med dess kung och dess tappra stridsmän i din hand. ሪኹም ያሪኮ በዚ ዝርአ ስጋዊ ዓይንቲ ኣብ መንግስትና ያሪኮ እያ ነይራ Om vi ser med det fysiska ögon, i det stunden så var Jeriko i deras hand, i Jerikos, de som är medborgare där. ኣብ ናይ ኣምላኽ ፕላን ኣብ ናይ ኣምላኽ ሓሳብ ኣብ ናይ ኣምላኽ ኣጀንዳ ግን ያሪኮ ኣብ ኢድ ኢያሱ እያ ነይራ
Men i Guds syn och i Guds tankar och vilja var Jeriko i Joshuas hand. ስለዚህ ነታ አምላኽ መዲቡሉ ዘሎ ኢያሱ በደጋው ዒን ትኽሪኤ ከኣለን Och det som Gud hade förbett för Joshua kunde inte Joshua se med de fysiska ögon. ስለዚህ አምላኽ ቃል ሒዙ መጺኡ ረአ ያሪኮ ሂበካሎ ኢሉ Då kom Gud och Herren till Joshua och sa till honom, se, jag har gett dig Jeriko. ሪኹም ናይ እምነት ዒንትና ቃል ተደረኺቡ ኣይርኢኒ ማለት እዩ Så det betyder att vår trons ögon kan inte se om den inte får ord. ስለዚ ያሪኮ ኣብ ኢዱ ከም ዘላ ገይሩ ክሪኣ ዝኸኣለ ኢያሱ ቃል ስለ ዝሰምዐ Så det som fick Joshua att se att Jeriko var i hans hand, det var för att han hörde ord. ነቲ መንፈስ ቅዱስ ዝበኩም ቃል ነቲ ውሽጥኩም ድመጽእ ቃል ንዕኡ ብናይ እምነት ዒንትኩም ረኣይዎ Så det röst, det ord som den heliga ande ger er, börja se dem med eran trons ögon. ስለዚ አምላኽ ያሪኮ ከምቲ እሱ ሓሲብዋ ዘሎ ኣብ ኢዱ ክእትዋ እንድሕር ኮይኑ መጀመርታ በእምነት ንኢያሱ ከም ዝርኢ ክገብረሎ Så för att om Herren ska få se till att Joshua får Jeriko, han behövde först se till att han har den i sin trons ögon, att han ger honom det budskapet till hans inre. እንተ ደኣ ዋሕዲ ቃል ኣለኩም ኮይኑ ዋሕዲ ምርኣይ ኣለኩም Så om ni inte har tillräckligt med ord i era liv, då kommer ni inte ha tillräckligt med syn för att kunna se med trons ögon heller. ስለዚ ኣብ በዓል ግዜ ኤሊ ቃል ኣምላኽ ወሒዱ ስለ ዝነበረ ራእይ ነበረን ይድብል Det såg Guds ord i Elias tid, eftersom Guds ord var inte där med sin fullmått så kunde inte folk se syner heller. ኣብ ህይወትኩም ቃል ከይውሕድ Låt inte ordet vara för få i era liv. መታን ምርኣይ ከይትስእኑ Så att ni inte ska kunna, så ni inte tappar möjligheten att kunna se. ኣብ ሓደ ወቕቲ ኣብርሃም በቲ ዝረአ ህይወቱ ተተንኪፉ ነይሩ Och i en period så Abraham berörde i sin omständighet runt omkring honom. ንኣምላኽ ንዓይሞ እንታይ ክትበኒ ኢኻ ደይዝናተይ ኣገልጋሊ ባርያ ይድወርሰኒ ኢልዎ Han sa så här, Gud, vad kan du ge mig? Det är endast min tjänare som kommer ta över efter mig. ብኻልእ ኣዘራርባ ጌጋ ዝኾነ እምነት ሒዙ ማለት እዩ Med andra ord, han höll fast vid en fel sorts av tro. እንተ ደኣ ብትኽክል ከርኤኩም ዝኽእል ቃል ናይ እምነት ዘይረኺብኩም ብጌጋ ዘርኤኩም ኔጌቲቭ ዝኾነ እምነት ክመፀኩም ይኽእል እዩ Så om ni inte fångar rätta ord som kan bygga er tro på rätt sätt så kommer ni hålla fast vid negativ andra sorts av tro. ስለዚ ንኻልእ ጌጋ ዝኾነ ነገር እውን ብእምነት ክትርእዩ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ Så det som betyder att då ni kan bygga era liv på fel sorts av tro. ንውድቀት ክትኣምኑሉ ትኽእሉ ኢኹም Då kan ni ha tillit till för någonting som leder er till fördärv. ህይወትኩም ከም ዘብቅዓ ክትኣምኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan ha tro till att era liv är det redan kört och det är över. ከም ዘይትቕፅሉ ክትኣምኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kanske kan lita på att det är slut och ni inte kan gå framåt. እዛ እምነት እዚኣ ናይ ኣምላኽ ኣይኮነትን Och den här sorts tro är inte från Gud. ስለዚ ንኣብርሃም ንኽሕግዞ ኣምላኽ እንታይ ገይሩ ንከዋኽብቲ ርአዮ ምስ በሎ ድሕሪ እንታይ ድዎ ንዘርእኻ ከምዞም ከዋኽብቲ ከብዝሖም ኢሎ Så för att Gud skulle ändra Abrahams tro, det sa han till honom, se på stjärnorna och så här många ska göra dina ättlingar. ካብቲ ዝነበሮ ኩነታት ዘውፅእ ትኽክለኛ ዝኾነ ቃል ሂቦ Och för att kunna ta ut honom från omständighet, han gav honom rätt sorts av ord. ሽዑ ኣብርሃም በቲ ድሰምዖ ቃል ኣዒንትናቱ ጽቡቕ ክሪኣ ጀሚረን Och från det stunden började Abrahams inre ögon börja se det rätta ton. ረኣዩ ጽቡቓት መዓልትታት ኣቅድሚኹም Så se positiva dagar framför er. ነተን ትርእይዎን ዘለኹም መዓልትታት እመንዎን Lita på de dagarna ni ser framför er. ሓድሽ ነገር ኣቅድሚኹም ከም ዘሎ እመኑ Lita att det finns någonting nytt framför er. ዘለኹሞ ግዜያዊ ኩነታት ከም ዝሓልፍ እመኑ Lita på att det som ni går igenom är bara tillfälligt. በቃ ረኣዩ Börja se. ብውሽጥኹም ረኣዩ Börja se er ኢድ inre. ኣምላኽ ዓብ ነገር ክትገብር ኮላ ኣብ ህይወትኩም ረኣዩ Se när Guds hand gör stora saker över era liv. ሕጂ ደሸግረኩም ዘሎ ኩነታት ከም ዝውዳእ ረኣዩ Lita på allt som ni går igenom kommer få sin slut. ብጥዕናኹም ብኩሉ ነገር ብምልኣት ከም ትመላለሱ ረኣዩ Se att ni kommer vandra i full hälsa. እዚ ትርእይዎ ዘለኹም ሓቂ ከም ዘይኮነ ረኣዩ Börja se att det ni går igenom är inte sant. ሓሳብ ኣምላኽ ንህይወትኩም ኣዝዩ ጽቡቕ ብሉጽ ክቡር ምዃኑ ረኣዩ Börja se att Guds tankar, Guds vilja för er är väldigt vackert och underbart. ሽዑ ንኹነታትኩም ሰሓቕዎ Och börja skratta över omständigheten då. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም Guds frid.